Det ska nog gå hyfsat. Hörru du, vi pratade lite om fobier och rädslor och sånt där idag. Jag vet att du föreläser ju om rädslor bland annat. Hur har dina rädslor sett ut i livet? Nej, men det är väl allt som är nytt. Mm. Känner man rädsla för. Det var ju likadant när man stod i fotbollsmålet, 80 000 på läktarna, 2 miljoner svenskar tittar på matchen, någon miljard tittar på den här matchen. Det är klart att man är rädd. Men var du rädd innan eller under? Ja, men det var nog först, alltså, innan match var man ju oerhört nervös och tänkte varför utsätter jag mig för detta då? Men ju äldre jag blev desto mer förstod jag att jag behöver den här känslan av nervositet och alltså, svettiga handflat och hjälp. Mm. Då var jag som bäst. Ja. Det är som, jag menar, direkt sänd tv. Ja, det är lite samma sak. Då ska du köra igång och sen kör du och sen går det bra. Och sen blir du glad som en spelman. Mm. Det är ju de här kickarna som man letar efter, att man klarar av saker och ting i ens liv. Mm. Om du är rädd för ormar exempelvis, att du vågar ta, eller en spindel. Du utmanar det där. Ja, men hela tiden gör det för att man ska utvecklas. Ja. Då. Så, det är ju mina tankar då. Ja. För det, vad är det värsta som kan hända? Mm. Ja, men du har ju råkat ut för det, du ramlar ju med din cykel. Ja, precis. Och kunde ha slagit ihjäl dig och klarat dig. Mm. Så att ta bort det här worst case scenario-tanken, den är för negativ hos många av oss. Mm. Vad gör du idag för någonting?